Detta är berättelsen om Jedins återkomst. Rebellerna höll på att planera sitt nästa drag mot det onda galaxkejsardömet. De visste ännu inte att kejsaren hade gett order om att en ny och större dödsstjärna skulle byggas. Och att de nu var allvarligt hotade. För att skydda den jättestora rymdstationen under uppbyggnaden projicerades en osynlig deflektorsköld omkring den från en stor generator på månen Endor som låg i närheten. Rebellerna skulle förintas en gång för alla. Under tiden höll den hemske skurken Jabba the Hutt Han Solo fången i sin skumma fästning på ökenplaneten Datooine. Hans svagt upplysta palats var fullt av vakter från olika främmande planeter, prisjägare och hemska monster. Men ingen var värre än Jabba själv. Jabba var stor och grym. Men Han Solos vänner var inte rädda. Han hade ju blivit nerfrusen och de var beredda att göra vad som helst för att rädda honom. Först pratade robotarna C-3PO och R2-D2 med Jabba och bad honom att släppa Han Solo. Men de togs till fånga. Sen såldes Chewbacca till Jabba av en prisjägare som hette Bush. Men sent en kväll letade Bush upp blocket där Han låg infryst. Bush lyckades tina upp Han och det första han sa när han fick se Bush var: "Vem är du?" Mannen tog av sig hjälmen. "Någon som älskar dig. Kom igen, mästerpiloten. Nu sticker vi." Det var prinsessan Leia. Men de hann inte långt. Jabbas vakter fick genast tag i dem och satte dem i fängelse. Då steg en skepnad i svart mantel självsäkert in i palatsets stora sal. "Hör på mig, Jabba. Jag heter Luke Skywalker och är en Jedi-riddare. Jag kommer obeväpnad, men underskatta inte mina krafter." En av vaktnas pistoler kom flygande rakt igenom rummet till Lukes hand. "Befria mina vänner, annars förgör jag dig, Jabba." Men skurken skrattade bara. En fallucka öppnade sig under Luke och han föll ner i en mörk cell. Där nere fanns monstret Rancor, men Luke hade snart besegrat honom. Jabba blev rasande. C-3PO översatte hans våldsamma utbrott för de andra. "Kära någon, han ska behålla prinsessan Leia, R2 och mig. Men Luke, kapten Solo och Chewbacca ska föras ut på dynernas hav i en farkost. Där ska de kastas ner i ett hål till människoätaren Sarlacc." Snart hade vännerna förts ut i öknen på en öppen svävar. Han stirrade ner i den dödliga fällan. "Luke, om du har någon tjusig flygplan är det bäst att komma loss snabbt." "Jag är tvungen att få oss ut ur palatset först. Håll dig i närheten av Chewie och vakten där bak. Det är Lando." Luke signalerade till R2-D2 ombord på Jabbas skepp. Den lilla roboten sköt en ljussabel över avgrunden till Lukes väntande hand. Sen var det ingen match för Luke att klara av Jabbas vakter. Plötsligt skakade svävaren. De blev beskjutna. Lando ramlade över bord och gled ner mot Sarlaccs hål. Han Solo ropade: "Gör upp med Jabba, Luke. Chewie och jag ska rädda Lando." Luke hoppade ombord på Jabbas skepp och gick modigt i anfall mot kanonskyttarna. Han lyckades förstöra skeppet med dess egen kanon. "Kom, Leia. Det är slut med Jabba." De flydde tillsammans med robotarna medan skeppet exploderade i ett eldhav. Luke skulle ansluta sig till rebellerna igen. Men först måste han besöka planeten Dagobah för att tala med Jedi-gurun Yoda. Luke måste ha svar på en viktig fråga. "Mästare, är Darth Vader min far?" Yoda blev sorgsen. "Han är din far, men du måste möta honom, Luke. Se upp för kejsaren, annars vänder han dig mot kraftens mörka sida. Liksom med Vader. Du är den sista Jedi-riddaren." Luke slöt ögonen. "Då är det jag som måste möta Lord Vader." Luke återvände till rebellernas högkvarter och kom lagom i tid för att höra överraskande nyheter från alliansens ledare, Mon Mothma. "Vi har fått reda på att kejsaren är ombord på den nya dödsstjärnan
och vi ska skicka ut hela vår flotta för att förstöra den. En grupp under general Solos ledning åker till Endor och sätter deflektorskölden ur funktion. Sen kan flottan under general Lando Calrissian gå till attack mot dödsstjärnan. Lycka till och må kraften vara med er. Han Solo styr en stulen kejserlig rymdfärja mot Endors sköld. Den här kärran är inte så snabb som årtusende falken, Chewie, men den får duga. Lando behöver vårt skepp till sin attack. Det sprakade till i radion. Kontroll för passage genom deflektorskölden. Identifiera er. Leia sände nervöst en lösenkod. Jag hoppas att den hemliga koden som vi stal fungerar. Hon väntade andlöst. Deflektorskölden öppnades. Vi klarar det! Darth Vader steg in i kejsarens tronsal på dödsstjärnan och böjde knä. En liten rebellstyrka har landat på Endor. Min son är ibland dem. Jag kände hans närvaro. Ja, jag vet. Du måste åka till Endor och vänta på honom. Han kommer att söka upp dig och du ska föra honom till mig. Tillsammans ska vi få honom över på kraftens mörka sida. Han Solos besättning hade knappt hunnit landa i skogen på Endor förrän de stötte på några kejsliga spanare. Han Solo såg dem hoppa på sina jetcyklar. Vi måste hindra dem att rapportera till de andra. Han Solo och Chewie sköt efter dem. Cyklarna exploderade och kastade av förarna. Några slogs medvetslösa, men två lyckades komma undan. Luke och Leia tog två jetcyklar och följde efter. De kryssade mellan träden i rasande fart. Till slut hann rebellerna upp spanarna och tvingade dem att krascha mot träden. Men Leia kom inte tillbaka. Och resten av gruppen letade igenom skogen efter henne. Plötsligt blev de omringade av små krigare med vassa spjut. Krigarna liknade teddybjörnar. C-3PO lyssnade på deras chattrande språk. Det är Ewoker, kapten Solo. Och de säger att ni är deras fångar. Vi? Men du då, guldgubben? Jag är deras gäst. De tror visst att jag är någon sorts gud. Åh, toppen. Ewokerna band rebellerna och tog dem med till sin by högt upp i träden. Där fanns också Leia. Luke fick en idé. 3PO, se åt dem att släppa oss. Annars blir du arg och använder din trollkraft. Men Luke, vilken trollkraft? Jag kan inte! Hjälp! Luke använde kraften och fick C-3PO att sväva över Ewokernas huvuden. De små luvna krigarna tjattrade nervöst med sin hövding. Tricket verkar fungera, Luke. De har svivligt att hjälpa oss mot kejsardömet. Nästa dag kom Darth Vader till kejsarens bas på Endor. Några soldater förde fram en rebellfånge till honom och gick sen igen. Unge Skywalker, kejsaren berättade att du skulle leta upp mig. Jag lät mig föras hit för att kunna tala med dig, far. Det finns fortfarande gott i dig. Jag känner det. Kejsaren har inte lyckats förstöra dig helt. Jag kan hjälpa dig bort från den mörka sidan. Någon har fyllt ditt sinne med idiotiska idéer, rumman. Kejsaren ska visa dig kraftens verkliga natur. Kom. Vader tog med Luke till kejsarens tronsal. Den svarta skepnaden såg upp. Välkommen, unge Jedi. Jag ser fram emot att få fullända din utbildning. Snart kommer du att kalla mig för mästare. Du tar fel. Snart kommer du och dödsstjärnan att förintas. Nej, du tar fel. Dina vänner går i en fälla som jag har gillrat. Rebellernas attack är dömd att misslyckas. På Endor övermannade Han Solo och hans trupp de få soldater som bevakade kejsarens bunker. Där ser du, Leia. Det var ingen konst. Vi ska få ner skölden fortare än kvickt. Upp med händerna. Ni är omringade. Han Solo snodde runt och fick se ett dussin kejsliga soldater som siktade på dem med lasergevär. Vi är lurade.
Rebellernas flotta rusade mot dödsstjärnan med årtusende falken i spetsen. Lando kollade sina instrument. Något är fel. Skölden är fortfarande uppe. Lando gjorde en häftig gir och ropade över radion. Det är en fälla. Samtliga skepp vänder tillbaka. De flesta hann vända i tid. Men några kraschade mot den osynliga deflektorskölden. Sen anföll hundratals kejserliga jagare rebellernas flotta. Ombord på det största rebelliska rymdskeppet ekade Landos röst i kontrollcentralen. Amiral Axbar, vi kommer varken fram eller tillbaka. Vi kan bara stanna här och kämpa. Plötsligt sköt en bländande blixt ut från dödsstjärnan och träffade ett rebellskepp. Lando ropade. Det skottet kom från dödsstjärnan, amiral. Den är i funktion. Var är Han Solo? Det såg hopplöst ut för Han Solo och hans lilla trupp. Men då dök hundratals evoker upp ur skogen och anföll soldaterna. De slängde stenar, svingade sig från träden och kastade spjut. Chewbacca slängde soldater omkring sig medan Han Solo och Leia sprang mot bunken. Vi måste få ner skölden, annars är det ute med vår flotta. Kejsaren iakttog Luke. Din flotta och dina vänner är förlorade. Bra, jag känner din vrede, unge Jedi. Slå ner mig nu! Ljussabeln kom flygande till Lukes hand och han slungade den mot kejsaren. Men Vader stoppade slaget med sitt vapen. Nu måste du slåss mot mig än en gång, Luke. Deras lysande klingor blixtrade gång på gång under den hårda striden. Så gjorde Luke ett ursinnigt utfall mot Vader och fick den mörke lorden på knä. Bra! Döda honom, Luke! Ditt hat har gett dig styrka. Nu går du över till den mörka sidan. Luke la ner sitt vapen. Aldrig! Jag är en Jedi, liksom min far var. Som du vill, Jedi. Kejsaren slungade ut stora blixtar av energi och naglade fast Luke vid golvet. Men Vader stod inte ut med att se sin son bli skadad och grep tag i den onda härskaren. De livsfarliga blixtarna träffade den mörke lorden, men han lyckades kasta ner kejsaren i ett djupt hål. Vader kröp långsamt bort till Luke. Gå, min son. Lämna mig. Nej, jag måste rädda dig. Det har du redan gjort, Luke. Sen sjönk Vader ihop, livlös. Luke vacklade sorgsen iväg till sin rymdfärja och for iväg. Ombord på årtusendefalken ropade Lando. De klarade det! Skölden är nere! Kom igen! Lando ledde en skvadron jagare genom ett virvar av balkar och rör på den halvfärdiga dödsstjärnan. Där är huvudreaktorn! Eld! Missilerna sköts iväg. Följ träff! Dödsstjärnan skakades av en serie explosioner. Årtusendefalken lyckades komma undan den stora smällen med en hårsmån. Samma kväll på Endor firade rebellerna sin seger i Evokbyn. De skrattade och dansade runt en stor lägereld. Men Luke satt lite avsides och hans tankar var på annat håll. Hans far, Obi-Wan Kenobi och Yoda var nu alla döda. Men han kände ändå deras närvaro och visste att de alltid skulle vara med honom. Leia väckte honom ur hans tankar. Kom med bort till oss, min tappre Jedi. Hon ledde honom bort till hans vänner igen. De skulle hålla ihop för evigt.